Hi everyone, and thank you for being back. Before I start this vlog, I just want to talk about the circumstances about the COVID-19, the coronavirus. As of right now, if you follow me on Instagram, you know that I'm in Bali, and as of right now, we are stuck in Bali. My original plan was to go back to New Zealand, but New Zealand is on lockdown, so we can't get into New Zealand, so we need to go back to Sweden. That's kind of hard. But anyways, don't panic, I'm good, everything's good, we just need to figure a way to get home, so we will survive. But yeah, nothing more to say about that. I really stay home, take it seriously, don't panic, and just enjoy life a little bit, but inside. But anyways, just because of everything this, because this is the end of traveling. So I don't know how I'm going to continue doing this channel, but I have a lot of material left in New Zealand. But I just want you guys to let me know if you want me to skip to Bali vlog, so it's more up to date. And then when I get back home, I do the New Zealand stuff. But anyways, let's kickstart this vlog. Poof! Hallå, ja! Tjena. Vet Andreas vart vi ska någonstans? Så ingen vet vad vi ska. Nej, inte jag heller. Jag vill åka någonstans där det inte var innan. Ja, det gör det nog överallt. Just idag är jag blöt. God morgon. God morgon. DJ bilförare. Så åker jag med tofflor. Du ska åka i tofflor? Ja. Se till så att den inte fastnar under bromsen. Been there, done that. Var ska vi nu då? Jag vet inte. Ja. Jag vet inte, vi lämnar som en cliffhanger för att inte veta vart vi ska någonstans. Jag kan lika gärna börja här. Nu har vi varit i Börjaland och käkat mums. Nej. Ni får gissa, vi är i en stad för 3:e gången. Och här vet jag inte riktigt hur vi ska vlogga. Vi ska ha semester nu. Det är bara 36 grader. Och sen när du hoppar upp igen. Tillbaka igen då. Den här gången har vi då checkat in i Taupo. Säg det här, om du är i Taupo, checka inte in på base först. Checka in på YHA. Jag rekommenderar det här starkt. Så får vi se vad vi gör imorgon. Men just nu tar vi det lugnt. Trycker i mig en liten Jäger. Bara lyssna på det här. Visst blir man lite kissnödig av det där ljudet. Det är totalt tisdag. Precis. Alla verkar ju dricka här också. Det är ju trevligt tisdag. Trevligt tisdag. Och alla är solbrända. Ja, det har ju blivit rekordväl, inte rekordväl. Det har blivit otroligt varmt de sista dagarna. Det har resulterat att 9 av 10 britter har bränt sig. Nej, britter är ju 11 av 10. Så alla går ju runt med där schyssta brännor som man kan kommentera på. Men inte vi. Vi är småbrända bara. Ni är småbrända. Jag är orange, jag är inte bränd. Andreas och Simon har blåsa på fötterna från igår. I don't. Jag är immun. Jag härdar mig med att gå barfota genom hela Tauranga. Det var kanske för att du hade bra skor och hike-skor. Det kan också vara en 5. Fan, nu kommer jag en stjärnan. Det var väl onödigt. Vad dricker du då? Dricker fjoldrycka. Den här Micke, smakar den här då. Blåbär lime, cider. Fan, det är som att Nockaberg gör sprit. Jävlar. Fan, Den puss. där var inte dum. Precis vad jag tänkte säga. Exakt. Så prövar vi Orchard Thieves Redberries. Fan, vi börjar sån här kanal istället. Alkoholkanalen. Micke testar. Sprit. Här har vi riktig rackabajsare. 10 av 10 på den.
Ja, jag tar väl upp det imorgon om inte, jag vet inte, kommer in 10 dansande folk in i vårt rum. Det har jag planerat med att jag ska göra. Ja, okej, ni kanske kommer upp tidigare, men annars kommer det upp imorgon när vi gör någonting. Så välkommen till en helt jävla ny dag i det här fina landet. Nu är det så att bilfan har dragit ut på registrering så vi får inte använda den jäveln. Så jag ska dra och fixa lite ny registration hade jag tänkt. Jag vet fan vad man ens gör, men någonstans lär jag hitta ett ställe. Sen har jag tänkt att flyta badring i vattnet. Det är dagens planer. Just nu ska vi dra och hitta ett ställe jag kan fixa ny registrering på. Så catch up när jag vet hur det går. Hi. I need to renew my license for a car. Oh, the registration? Yeah. Yeah. MR1B pink form on the end there. Det finns formen. Okej. Yeah. Bara bing bara bong, då har vi samlat på oss massa registration. Betalade $113 så ish 700 uppåt. Så det är vad det kostar att betala registrering. Det är typ som skatten. Men ja, måste man göra, annars får inte jag tukta bilen här i landet. Så nu ska vi tillbaka och hämta grabbarna. Så hoppas vi att det blir ännu mer sol än vad det redan är. Och så ja, drar vi tillbaka till där man åker från den här sjön. Så det är ström som fan, det är när jag sätter vi och bada i. Och ja, man följer bara strömmen. Bara inte ända bort till vattenfallet, för där får man inte vara. Det går helt åt Haparanda. Tillbaka till hostellet så får vi se. Noel i mig. Jag ska in i en butik först. Nu är det dags för Elsa på det alla Nya Zeeland. Bryter åt sidan. Nu är det fan, nu är det Indian Jonas. Det var kul att lära känna er. Ja, Mycket. Fan jävla pissar. Jag kör egen taktik här. Nej! Grabbar, nu är det tråkigt. Nu behöver jag bli ensam här borta. Ja, Här var det grönt. Jag vill ladda ner din bomban. cheers mate. You know we won't think twice. We're cooler. Det är bara jag som är blöt. Jag är dyngsam. Jag är torr. Jag kan vara torr. Nej fan, det är bara att paddla mycket, annars dör vi. Det gick det bättre i alla fall. Ja, som ni ser så lever vi fortfarande. Fantastiskt. Hade tur med vädret första delarna. Nu spöregnar det, va? Jävla paddel håller på att lossna. Så sakta tar vi oss tillbaka till vårt hostel i regnet. Men jag tar upp det in, får vi se vad som händer nästa gång liksom. Vet man ju aldrig.
Fortsättning följer. Fortsättning följer. Man vet ju aldrig vad som händer. Här är mina puckar. Tjena. Tja! Dags för bära. Goddagens! Kan ni gissa vad vi ska göra idag? Det kan Simon säga, säg det! Vi ska bära. Men vi ska till våra kära hotpools för fjärde gången. För fjärde gången ska vi tillbaka hit. Men den här gången har vi ju främmande. Vi har en kanafransk. Ja. En fransktalande kanadensare. En fransktalande boende i Kanada. Som även kan engelska Ja. faktiskt. Som får, Flerspråkig skulle jag Och vilja pluggar i Australien. ja. Som kan australienska också. Hon är pitbull, mitt i international. Ja. Så vi kommer väl ta den här vloggen på engelska så att inte hon känner sig utanför, va? Tänker inte säga vad hon heter, jag kan inte uttala det. Marge Simpson. Hennes smeknamn. Hon får förklara själv vad hon heter. Hon kommer springa upp här. Så det vi ser. är Scooby-Doo-bilen. Hon får väl presentera sig själv, får vi se vad hon säger. Det är lågvatten för fan. Det är svingrunt ju. Oh, fuck. Funny, I can even pronounce your name. Marjorie. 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 Oh, no, I'm not French. Andreas Simon Michael. Yeah. And your name was? Can't twist the tongue like that. Marjorie, but if you say in French, Marjorie. Marjorie. Okay, but call me Marge. Yeah, Marge. Okay. You can deal with that. Call me that. Je m'appelle Miguel. Je m'appelle Miguel. Yeah. I switch my name when I... Je viens de la Suède. Suède. Take French in school? No, I took Spanish. What do you know? Por favor. Sí, señor. Dos cerveza, s'il vous plaît. Dos grandes cervezas. Dos grandes cervezas. ¿Cuánto costa cerveza? I was like, why it's not talking or... Why is the car not talking? Yeah. Yeah, that's a good thing if the car's not talking. So where are we off to now? The crater of the moon? Yeah. Oh, she's listening to Eminem now. Yeah. Oh, Northwest. she's going, Turn left. she's going full white. Hey. I like my white boy. You like white boys? I like the white boy. You can like. I like white boys. You can have whatever. The more you can know. Like whatever. Så nu är vi på månens skorpa. Fan, man ska säga, fan vad du blöt. Jävla kamera. Are you a fan of DJ Pauly D? No. Like they Simon's favorite food. My favorite meal in what's it called? Mashed potatoes? But I didn't know you can actually buy already mashed. Middle school? Yeah, you can. It's like powder mixed with water. Oh, that's Yeah, awful. it sounds exactly as it is. Have you eaten in an IKEA? Yeah, Yeah, that's the best. but not the meatballs. So. I know, I'm missing. Yeah, they are. So it's just steamy here. Yeah, It's a crater. It's a cracker. it's the best steam I've ever seen in my entire life. It's the only steam I've ever seen in my entire life. Is it? You never boiled anything, no? No. You don't know what 100 Celsius is. So you can't boil. No. What's the boiling temperature in Fahrenheit? I don't know. Oh, really? Always 100 Celsius when Oh. water starts boiling. And then the freezing point is 0. Yeah. Or that's- below zero. Yeah, makes sense, right? That's a really good system. Yeah, Who for some. invented that? This is what I pay $8 for. Yep. Imagine explaining you paid $8 to look at steamy holes. Yep. I'm gonna have this like a clickbait. We looked at holes. Steaming holes. Do you make They any click money there. with your... No, shit, I'm not famous. Oh, Sorry to Got disappoint 90 you. subscribers. like Disappoint. all your family? Yep. Yeah, basically. No, I That's a don't big know. family though, 90 people. That's This is gonna be the most exciting vlog Yeah. to view and edit. The hot pool made me sleepy. And now this steam, it feels like I'm walking in a spa. Let's go. The only thing missing is like someone sitting on my back all the time massaging me. Or like cucumbers on my eyes. Yeah. There's the hole, I can jump through the hole.
If I was a dog, I was a pug. You would What? be a pug? Yeah. Yes. With breathing okay. problem and Yeah, a flat I face. reckon. Yeah. Yeah, I'd be a See you Pomeranian. as a pug. yeah. I don't know. He has And Simon should be a Chihuahua. No, And Pomeranian. you also. No, be- she's a Pomeranian. You're a Chihuahua. No, I'm a Pomeranian. Yeah. And Andreas is a cat. Yeah. What? Cutter. Perfect. Shall we go mudding? Yay! Oh, mud crate. Yes. Let's take a back. Hello and welcome to a new episode of The Hole Searcher. You can actually hear the hole talking to you. Hello there, mate. This is Mate. perfect. She's a gangster. It's snooze time. Again, a blue car. Where are we driving? I don't to eat something? McWendy's Yeah. Kings. Oh, there you go. Oh, there you go, you gangster. The only one. Okay, where shall we head to? Tomato sauce. Så välkommen tillbaka, nu är det käk. Matvloggen här. Vad har du för pizza? What is happening? Or fish. Ja, du har en köttbulle. Jag har en mushroom någonting. That looks good. And she has a chicken something. I do approve this food. The food gas and music. It's tingling downstairs. No. Ät det fler bara. Goddagens. God afton. Eller god förmiddag kanske. Ja, den här kameran har inte varit uppe på ändå. Ändå. För igår mådde vi som coronaviruset. Ska vi gå till sjön? Vad fan? Så kan vi köpa en boll. Va? Bada med boll. Bada med boll? Ska vi köpa en boll? 7 sjuka sjömän på skeppet Shanghai. Andreas, kan du säga det? Nej, det kunde han inte. Jag får se om du följer med idag, annars säger jag till.